du köra ihjäl oss? Kärran ligger som en svettig huggorm på vägen. Håll i nu, för nu blir det åka av här. Nej, vad är det? Bensin! Kunde du ta tankat upp ordentligt, Rulle? Jule, får du dina cell med Charlie? Tjena, grabbar. Ut i bilen och stå stilla. Ja, det är älskling. Jan Storm. Kriminalinspektör. Ja, men du kan få säga ja nu. Ja, här är mitt kort. Du ska väl också ha någonting att göra. Vad är det frågan om egentligen? Ja, vi är ute på jobb. Varför försöker ni köra ifrån oss? Den här bilen är stulen. Ja, visst. Vi hittade den här karretan och vi hörde över radion att den var stulen. Så därför tog vi hand om den. Körde vi för fort då? Fort. Vi körde som blådårar. Det verkar som ni försökte köra ifrån oss. Nej, tvärtom. Nej, absolut. Jag bromsar, men gasreglaget måste ha hakat upp. Så det måste vara fel på gas. Så att, ja, så kom ju det här bensinstoppet också. Ja, ja. Om jag får nycklarna här bara. Ja. Ska vi ta och kontrollera det? Det. Så kommer ni ut. Det är därför fick ur. Ja, det här det är en liftare som vi tog upp. Bara. En vuxen studerande. Vad heter du? Rulén. Okej, ut i bilen. Du ber dem att de tar kontakt med kommissarie Magnusson på Span i Stockholm. Det är våran chef. SOB 30 från SOB 311, kom. SOB 30 här, kom. Kan du kontakta kommissarie Magnusson på Span i Stockholm? Vi har tagit två figurer här som påstår att de jobbar för honom. Den ena han har på sig någon sorts damklänning och den andra han har en målad mustasch på överläppen. Vi tog dem i högsta fart på E4, i en stulen bil. Ja, han påstår att det inte är han folk. Jag har deras ID-kort här. Storm och Niklasson ska de heta. Är det Storm som har klänning på sig, kom? Jaja! Jag ska ta av den med detsamma. Ja, jag ska trycka bort pröjsen på en gång här. Jag skriver allt i rapporten. Men alltså, nu behöver vi understödet av polisbilen här, för vi är i hälarna på Charlie. Ja, han säger att Storm och Niklasson är ute på vårt specialuppdrag. Vi ska ge dem hjälp och se till att de ser ut som folk. Slut, kom. Ja, slut från SOB 30. Se till då så inte gaspedalen hakar upp sig igen. Vad skulle du göra det? Ja, jo visst ja. Har ni lite extra bensin i er bil? Nej, tyvärr inte i den här bilen. Eller? Det finns en slang i bagageluckan. Slang? Ja, jag såg det när ni letade efter tjuvgods förut. Jaha du. Samla poäng du. Nu har vi så vi klarar oss. Stulen bil, slangad bensin, inte klokt. Det är rena rama snurren. Det är nödvändigt. Att ibland tycker jag du är kriminellare än de vi jagar.
inte finnas en köft. Titta här då. Van der Velde. Det fulländade äktenskapet. Jesus. Det doftar ju 30-tal lång väg. Hej, kom. Välkomna till